De kommer från lite olika delar av mitt liv i alla fall. Den ena såg jag som en liten knatte på Polhemskolans aula i Gävle. Då sjöng han om en slämmig torsk med bandet KSMB. Den andra killen kunde vi följa första hälften av 90-talet i bandet Just det. Jag pratar om Ville Crawford och Johan Johansson. Så här har de sett ut. När ni var unga och oförstörda. Jag var riktigt så riktigt gullig ut. Du såg ut som en skäggis hippieslusk. Inte så stor skillnad då. Ja. Man är glad och stolt när man får se sig själv. Men nu är ni griniga gamla gubbar. Mm. Ja, det går undan alltså. Ja. Ni kom ju från två ganska olika håll musikaliskt sådär. Jag tyckte det såg ganska snarlikt ut. Ja, jag tycker inte faktiskt att det är det. Det är ungefär precis samma grej egentligen. Ja, men det är inte en helt naturliga koppling Johan Johansson och Ville Crawford. Hur hittar ni varandra? Vad hände liksom? Vi håller oss uppe på den här nivån. Ja, visst. Man brukar se varandra liksom när man här är på... Här rör sig andra saker. Jag och de andra, vi tittar där. Ja, men allvarligt, vem ringde vem och vad... Johansson har man väl sett sittandes liksom på det där viset på knä, spelar en strumme. Då har man ju tänkt att den där killen, när jag växer ikapp honom så vill jag göra något med honom. Mm. Varför blev det griniga gamla gubbar? Varför har ni valt det liksom? Därför att man kan göra ett gäng låt. Alltså, dels är ju griniga typer är ju väldigt kul. Roligast alltså. Ja. På film och serier och böcker och sånt där. Väldigt svenskt tycker jag också på något sätt. Nej, det är väl lite sån här... Överlag, grina gamla gubbar finns i alla kön och alla åldrar och någon måste få en röst. Och sen tyckte jag att det lät lite häftigt också. Mm. Ja, det gör det. Men den här skivan som ni har släppt nu, den består av tonsatta, argsinta, vad jag förstår, insändare. Delvis. Är det så man ska se det? Det är väl så det har blivit kallat för i alla fall och det är någonting man kan vara lite stolt över. Det låter rätt kul. Man vet ju inte riktigt i regel förrän lite senare vad det är man håller på med, utan man träffas och så börjar man latcha lite och så dyker upp någonting på ett papper på ett skrämmande sätt. Ja. Och så börjar man gasta in det i någon mikrofon av något slag och sen så hör man efteråt så här, wow, det här var ju rätt coolt liksom. Men hur ska man så nu är det du som bestämmer ungefär vad det är. Okej, okay. Det är sådana som jag som... Och du tyckte ju att det var underbart, eller? Ja, jag tyckte det var bra. Vi ska få höra det snart. Men hur ska man tolka det här då? Är det en allvarlig satsning det här, ett seriöst projekt eller är det ett sidoprojekt för er båda? Vi började med att sitta hemma hos varann ett par dagar i veckan och pilla lite grann på kul för att slippa sitta och glo in i en vägg själv. Men sen nu har det blivit så roligt det här och det känns så pass bra så att det här kommer vi blåsa på. Det är ännu äldre och ännu grinigare och ännu gubbigare. Oh, det är bara början det här yes. Alltså. Och sen ser vår födkrok också. Om det inte funkar så svälter vi igen helt enkelt. Och hur bitter blir man inte då? Då kan nästa platta kanske bli jättebra då. Nej, men det är lite så här, vi börjar faktiskt uppnå en ålder nu där man börjar känna sig lite för gammal för att bli ett underbarn till exempel. Och då är det mycket bitterhet som kryper fram och besvikelse över att livet inte blev som man ville att det skulle bli. Och den, kan man göra något konstruktivt av den bitterheten så är det en bra grej. Mm. Det känns som att ni har gett mig en röst. Ja, förhoppningsvis. Vi får väl se. Ja, jag är idel öra. Upp på scen. Aldrig vi skulle få gå upp. Och det är ett helt gäng med griniga gubbar här också. Varför tar det sån tid? Blir det klar snart? Håller på med sig kvar. Varför tar det sån tid? Blir det klar snart? Håller på med sig kvar. Vi vill alla väldigt gärna hjälpa jättemycket lite grann. Jag har ett prismärke på väggen och jag vill gå så gott jag kan. Stoppa slakt på säl. Sen väntar man beskedet om att världen har blivit ljus. Medan panda almanackor läggs på travar i vårt hus. Varför tar det sån tid? Blir det klar snart? Vad håller på med? Sätt var. Varför tar det sån tid? Blir det klar snart? Vad håller på med? Sätt var. Man vill ju göra vad man kan och liksom leva som man lär. Man lägger sina inbetalningskort i sitt kuvert.
värld. Man drömmer att ens drömmar ska förvandlas till ett nu och skicka suddgummin till uländer att sudda bort sitt ur. Om vill jag bli stödmedlem i Greenpeace, visst jag sätter i ett kryss. Sen var det något med Rädda Barnen, men det gjort det blir ju nyss. För vi ställer upp på alla galor, demonstrerar varje vår och hissar upp en grinig flagga där det med utropstecken står. Varför tar det sån tid? Det är klart snart, håller på med. För att jorden ska bli befriad och veganen kramar granen för att svanen ska bli kliad. För om man inte vill att det ska stå still så måste man säga till. Men de som vill, de vill inte att de som inte vill ska få ta och alla de som sitter fängslade för åsikt eller tro ska ju få panda almanackor från vårt fria svenska bord. Och kryssa av de år och dagar de suttit där och hängt och bråla resultat med våra griniga refräng. Varför tar det sån tid? Det är klart snart, håller på med. Sätt fart, varför tar det sån tid? Det är klart snart, håller på med. Sätt fart, varför tar det sån tid? Det är klart snart, håller på med. Sätt fart, varför tar det sån tid? Det är klart snart, håller på med. Sätt fart, varför tar det sån tid?